Fan, det är asmycket spindelbo här. Jag tycker inte om det här. Åh, oh, shit. Jag kan nog gå och ta den här blomman ändå. Kom igen, attackera inte mig. Jag är inte ens nära ert läger. Eller jag är där, men inte liksom på. Okej, okay, blomma. Give me the flowers. Är det återvändsgränd eller var inte bra? Alltså, man har ju lite otur ibland med så här värdar. Det beror väldigt mycket på vad det blir för värd. Det är ganska random. Men bär. Vi har typ fullt inventory nu så. Men vi kan alla ta bäret. Kan vi käka upp det också. Kom igen, ät gubbe. Gigantiska kinderna. Okej, okay, jag tror vi går runt så här. Det blir bra. Det måste finnas en sväng här någonstans. Åh oh, nej. Kan vi ta oss förbi här? Det kan vi. Okej, okay, sorry. Ja, oh, spindel. Spring, spring, spring gubbe. Åh oh, nej, det är mer spindelbo här. Åh, oh, det går inte så planerat. Låt mig vara. Okej, okay, jag ska fan slå ihjäl. Kom igen, bitch. Man kan få liv. Han flyr. Vilken fegis. Man kan få liv av spindelkött också. Vilket är ganska bra. Dock så brukar man alltid tappa det när man slåss mot dem så. Men. Ah, ja, de flydde den jävla fegisen. Okej. Okay. Vi går hit. Är det evil flower? Fuck evil flower. Kom igen. Och vad är det där? Ah, det är mega evil flower. Ah, stor. Här är en vanlig. Yes. Vanliga blommor är det bästa. Åh. Oh. Oh shit. Okej, okay, vi får döda dem. Fuck you, spin. Åh oh, nej, det är tre. Inte bra. Inte bra. Inte tre. Kom igen nu, idioter. Ja. Oh shit. Nice. Som sagt, vi kan få liv av den här. Och nu har vi fullt igen. Vi kan lika gärna ta med köttet med som att vi får liv av det. Eat. Så, det kan vi hacka den här. När vi nu har slagit ihjäl alla spindlar. Vi är inte riktigt på schema heller, men vi borde få... Ah, oh, jag tror vi får guld. Gold nugget. Yes. Okej, okay, vi kan börja bygga vårt stora läger redan nu, vilket är fan... Okej. Okay. Kom inte utan mer spindlar, tack. Oh shit, här var det blommor, jäklar. Oh nej, var kom ni ifrån? Oh shit! Nej, det här var inte planerat. Nej! Okej, okay, okej, okay, fly. Okej, okay, det här stället är inte bra för läger, okej? Okay? Vi har 5000 bin efter oss. Jag har inte ens gjort det någonting. Jag snodde en blomma, okej, okay, en blomma. Fucking psychos. Okej, okay, så bort från det här stället. Det här är inte ett bra lägerställe. De där har jag aldrig blivit attackerad av förut. What the fuck? Okej, okay, eat. Okej, okay, nu behöver vi verkligen liv. Det är tur att vi har en hel del vingar här. Får inte se jättemycket liv utav dem, men vi får lite i alla fall. Jag får med att köttet ska ge också. Okej, okay, nice. Okej, okay, vi fick... nej, jag tror vi tappade liv av det. Ja, det var inte bra. Det är för mig att man fick liv av det. Ah, ja. Okej, okay, vi borde i alla fall göra ett tillfälligt läger här igen. Och så är det mer spindlar. Jag tycker inte om det här stället. Ah, ja. Se om vi kan hugga lite mer träd innan det blir natt här. Shit, alltså röda bin. Vad fan var det för något? Jag har aldrig sett dem förut. Det är alltid nya fiender så fort man tror att man vet vilka fiender som finns. Oh shit. Okej, okay. Okej. Okay. Här blir nog bra läge istället. Vi måste verkligen hämta andan nu efter den här långa dagen alltså. Fan, slagits mot allt möjligt konstigt. Spindlar, bin. Slagit er fjärilar och allting. Men det är i alla fall mysigt. Ja, men det är bara kul. Okej, vi tar den här med så vi får fullt liv. Då måste vi samla ännu mer fjärilsvingar bara för det. Shit. Ja, vi hugger det här trädet. Vi måste ha någonting att göra medan vi väntar ut natten. Medan vi väntar ut den långa natten. Se om vi kan ta det här bäret också. Det kan vi göra. Fuck it, om det är mörkt. Jag bryr mig inte. Bär. Och spring tillbaka till lägerelden. Tack. Pinecone. Nice. Fjolar där. Borde som sagt spara lite tallekottar eller vad man ska säga. För att, ja, vi borde plantera en hel del. Fan, vi är fullt. Vi kan droppa den här som att jag tappar bara liv av den. Tar vi upp seeds. Så gör vi i ordning den. Cook the seeds. Brända frön, någon som vill smaka eller? Det är riktigt nice. Verkligen proteinrikt. Ett litet frön. Alltså hur kan han käka ett litet frö bara? Ja, mätt nu. Känns väldigt bra i min mage. Okej, så vi har allt vi behöver för typ lägret i stort sett. Vi behöver samla upp lite mer kvistar, lite mer... hö också, tror jag. Det är typ där vi behöver samla ihop. Sen kan vi bygga vetenskapsmaskin och börja vårt läger. Det kommer bli asnice. Det kommer bli grymt. Kan jag ta det här trät? Eller kan jag? Jag kan ta det här trät. Nice. Fjolar vi på det här ordentligt.
Får inte snåla, vi måste verkligen hålla elden igång. Om den slocknar när vi kör det. Försöka bäret med rikarna. Vi kan göra ordning där. Cook. Sådär. Brända bär. Mumsigt. Oh shit. Alltså det är nästan synd om man egentligen måste äta brända bär. Det enda som är okej, det är väl typ hare. Jag menar, det kan väl vara nice. Bra kött liksom. Inte mycket annat, det är mycket dålig mat från honom. Ja, vi får kolla på kartan här. Jag tror vi drar mot... Jag tror vi springer tillbaka hit bort faktiskt. Förbi griskungen igen, det kommer bli nice. Vi har en lång bit framför oss, men det kommer bli nice. Samla ihop så mycket grejer som möjligt på vägen också. Saving, vi är på dag 4 också, det är grymt. Det har gått ganska bra ändå, även fast vi har blivit attackerade typ 3 gånger. Det är sånt som händer. Sånt som händer i den tuffa skogen. Jag tror vi ska följa stigen, va? Ja, inte riktigt. Vi måste gå upp hit, typ. Vi har inte hittat några bufflar heller. Det är lite synd. Bufflar är alltid bra för typ skydd och allting också. Så det är nice. För att vi följde stigen. Det måste vara så. Okej, här är... Okej, där uppe är han. Okej, vi går hit då. Vi drar hit bort. Åh, det här stora trädet måste vi ha. Vi kommer inte undan träd. Sådär, nice. Så jag tror vi har gott om träd faktiskt. Det blir nice. Mer kvistar. Vi har så mycket grejer nu. Fan om någonting går åt skogen nu. Jag kommer böla. Jag kommer grina rakt ut. Vi behöver mer mat dock. Det är ett problem jag inte har tänkt på. Shit. Måste samla någonting ätbart. Bär eller morötter. Eller kaniner skulle vara det bästa. Man får mest liv av det, har jag märkt. Så det behöver vi ha. Oh, bär. Bär. Det finns här. Ge mig bäret. Och ge mig blomman. Det känns som att det här stället är ganska bra ändå för läge. Vi har gott om träd här i närheten. Vi har bin. Även fast de inte är speciellt snälla. Men det känns ganska bra faktiskt. Dock så har vi inte så mycket kaniner i närheten. Och det skulle vi behöva. Det finns kaniner här borta. Vi springer lite närmare. Vad är det här för stället först? Och främst. Skeleton. Okej. Okay. Torch. Vi kan gärna sno hans fackla då. Sten. Vi behöver offra någonting tror jag. Vi behöver inte facklan egentligen. Vi droppar den. Sådär. Och mer bär till mig. Inte till dig. Hallå fågel. Hej då fågel. Ja. Fuck. Jag försökte slå ihjäl honom. Du kommer inte undan. Fan, MLG. Jag är MLG på fånga fjärilar. Nice. Okej, bort från nästa. Alltså det här är deprimerande. Det är ett skelett här. Vi kan inte bygga läger där. Kom igen. Så deprimerande. Herregud. Sådär. Enda fördelen med att bygga läger här är att skelettsnubben kommer ha någon att ha sällskap med när vi båda dör liksom. Han är redan dött, men sen är det min tur liksom. Kom hit fjäril. Ditt fucking ass. Yes. Okej, vi har lite kaniner här. Vi kan lika gärna, vi sätter upp lite fällor här, det är lika bra. Man får liksom ta en chansning och bara mosa ner fällor egentligen. Hur mycket som helst, överallt. Okej. Jag kommer fånga er, bara så ni vet. Ni kan inte fly från mig. Okej, vi sätter en till här. Mosa dem så mycket som möjligt. Kom igen. Kom, gubbe, jag vill inte göra det där. Så nu. Nice. Om inte vi fångar åtminstone en har i den där, då är det bullshit. Och morot, du kan inte komma undan. Låt mig ta moroten. Så mycket liv. Man kan kolla här typ så här. Om jag trycker R2, då kan jag se exakt. Så vi har 170 liv, 200 insanity och 223 mat. Så det är nice. Oh shit, massor med fjärilar där. Kom hit. Behöver käka er för lite liv, va? Det skulle vara, det är bra alltid att max egentligen. I am mighty. Jäklar vad stor han vart. Han blir gigantisk. What the fuck? Kolla hans huvud. Kolla hans hals. Hans hals är typ hans kropp. Det är ganska ologiskt, men... Men ändå, det är bra. Okej. Ska vi se. Moroten, vad tog den? Har vi käkat upp morötterna redan? Alltså, maten går åt för mycket. Vi har ju fan... Åh, det är spindelbo här. Inte slå läger där. Jag vill inte slå läger för nära vattnet heller. Sätt upp lite mer fällor där. Så jag har det. Ta det lugnt. Jag kommer fånga dig sen. Gå in i mina fällor. Det är väldigt mysigt där. Okej, det är lugnt gubbe. Du kommer få äta snart. Vi måste bara hitta lite mat. Vi måste fånga lite mat. Förhoppningsvis. Kom igen harar, gå in i mina fällor.
Jag ber er. Jag behöver käka er. Okej. Okay. Så vi behöver as mycket hö nu också. Vi kommer bara kunna bygga typ en höbal med den här. Så vi behöver en hel del. En hel del. Så. Med kvistarna. Oh, the night is coming. Okej, okay, vi borde göra vårt huvudläger här någonstans i närheten. Det är dags nu, känner jag. Jag springer då över den här lilla marken först. Lilla öknen. Jag vill inte bygga läger här heller. Jag vill ha så mycket träd som möjligt runt om. Det är det som är nice, liksom. Så vi kör typ här. Här kan vårt huvudläger vara. Inte vid bikupan dock. Sorry, bin. Det är lugnt. Och inte för nära vattnet heller. Det är jäkligt svårt att veta. Försöka hitta ett bra ställe, verkligen. Okej. Här blir nice. Här kör vi bort huvudläger. Då får vi bygga en sån här sten fire pit också. Asnice. Då kan vi i alla fall hitta till vårt läger, vilket jag också gjorde typ i början. Jag byggde bara så här typ eldställe med trä och så hittar jag aldrig. De här kan man hitta även om de slocknar, så det är bra. Okej, okay, add fuel. Nu jäklar. Vårt läger är på gång. Och vår yxa gick sönder. Fantastiskt. Kom igen. Vad är vi nu? Vi har gott om stenen då, så det är lugnt. Very lugnt, very lugnt. Okej. Okay. Ta den här med. Jag hoppas verkligen vi fångar någonting i våra fällor också. Vi behöver ett par harar. Och ska jag göra en massa kister också så vi kan samla och bara lägga i typ 50 harar i en kista. Det är asnice. Det är det vi behöver verkligen. Så mycket mat som möjligt. Vi måste ha så oändligt med mat så vi aldrig behöver tänka på det här. För det, är så, det kan bli så störande i längden. Och på tal om det här, det är asmycket harar här ju. Nu jäklar. Jag ser era små bon. Och ni kommer bli fångade. Okej, okay, så nice. Okej, vi måste gå till lägerelden. Det är natt nu. Vi är på väg mot dag 5. Och allting går så smort. Jag borde inte ha sagt det, för någonting kommer gå åt skogen bara för det. Någonting kommer gå åt skogen. Oh shit. Bara chilla här så länge. Alltså, jag kan käka blommor också. Jag tror inte jag får någon mat för det va? Nej, okej. Okay. Det är bara liv. Men det är nice också. Man får typ 1% också. Det är lite dåligt. Men så är det. Så vi har i alla fall vårt guld. Gold nugget. Vi kan lika gärna bygga det här med när jag tänker på det. Science machine. Vad är det vi... Ah, vi behöver lite mer sten. Okej. Okay. Behöver en mer sten. Fan vad fjantigt. Kom igen. Vi får springa runt elden som indianerna typ. Hejda, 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 hejda. Asnice, vi springer runt så här hela natten bara. Aj, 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 aj. Ganska galet. Det är så indianer gjorde, vadå? De måste hålla sig varma och de springer runt lägerelden. Skriker lite grann. Helt normalt. Det känns som att de rökte på lite väl mycket, de indianerna dock. Okej, det är lite varning så där. Okej, vi äder lite fuel. Nice. Nice, och fröt. Ge mig den här skiten. Käka, käka frö. Se hur mycket... mat, vi har 185, vi klarar oss. Det är lugnt. It's all good in the hood, ja. Man kan inte, jo man kan äta dem här också. Men det är bara för liv, ja. Okej. Nej, så vi behöver en mer sten. Vilket vi får gå och samla nu, se om det finns något in. Här borta har vi sten, jag ser den. Haha. Okej, vi kan börja springa nu, kom igen dag. Kom fram dag. Den vackra solen, var är du? Jag står och väntar vid kanten verkligen. Kom igen. Kom igen. Jag vill inte göra indian ramse längre. Så, nice. Okidoki. Så vi får gå och hacka den här stenen där. Vilket är fett nära. Vi är lite bär på vägen dit också. Tror jag. I alla fall enligt kartan. Åh, bär. Saving dag 5. Jadå. Så vi är halvvägs vid målet i alla fall. Vi måste komma till åtminstone dag 11 för att slå rekordet. Eller ja, jag har ju kommit längre. Men liksom rekordet på inspelning i alla fall. Så det är nice. Det borde inte vara så svårt att slå. Måste tänka positivt, kom igen. Vi måste vara positiv. Hålla humöret uppe när vi är ute i skogen här. Det är det viktigaste. Hålla humöret uppe, det är asviktigt. 100% viktigt. Okej, okay. Gräs, tack. Kom igen. Låt mig plocka gräset. Sådär, så hackar vi den. Men kom igen. Behöver en till pickaxe. Det är typ att man får så pass mycket sten ändå. Det skulle vara så värdelöst annars om man fixar en sten. När det kostar 2 att göra en pickaxe. Equip, sådär. Så kan vi sätta ut lite mer fällor här tror jag också.
Det är nice. Mer fäller här, va? Perfekt, hararna kommer aldrig komma undan. Åh, jag kommer fånga er. Och så borde vi gå och kolla ifall vi har fått något i de andra också. Borde vi ha. Det är väldigt viktigt. Åh, vi har fått något där. När man talar om det så fångar man dem. Jadå. Åh, jag fångar er vän här. Vad tråkigt för er. Men inte för mig. Hej. Kan vi göra en till här? En till. Det är inte så bråttom att göra halmväggarna än, liksom. Så det är rätt lugnt. Även om jag slösar lite mycket kanske, men så är det. Så, då kan vi bygga vetenskapsmaskiner. Vi bara springer tillbaka till lägret, va? Grymt. Och ska vi göra ordning kaniner också. Eller haren. Kaninharen. Fuck it. Jag ändrar hela tiden. Ena stunden är det kanin, sen är det haren, men ni fattar vad jag menar. Vi gör ordning den här cook. Nice. Och sen vetenskapsmaskinen. Haha. Vi har blivit forskare igen. Tada. Nice. Okej, nu kan vi göra en hel del coola grejer här. Som ni ser. Så här, vi kan göra, vad heter det, väggar här så att säga. Okej, jag har fullt också. Vi borde käka den här till att börja med. Nice. Bara för att visa, man får 4 stycken. Så det, vi kan få bygga någonting. Vi vet inte riktigt hur stort läger vi ska ha dock. Vi kör typ, det behöver inte vara jättestort egentligen. Här är i alla fall en början. Så nu har vi vår lilla första väggar, det är nice. Grymt. Så vi hugger lite mer träd också. Så jag har lite kister också så vi kan lägga massa där. För när vintern kommer sen, då kan det bli knivigt alltså. Riktigt knivigt. Och kallt. Väldigt jäkla kallt. Och vi har inte skägggubben heller, så vi kommer frysa mer. Vilket är lite läskigt. Sådär. Och sen det här trädet också. Du kommer inte undan. Sen tror jag ska plantera lite träd med. Det känns ganska tryggt att göra, va? Så vi slipper springa så långt bara för att hämta lite träd sen, så det är bra. Plantera lite här. Så får de växa sin takt. Jag gillar att de växer upp på typ 10 minuter. I verkligheten tar det typ 80 år. Men vi skulle inte kunna vara 80 år ute i skogen, okej? Okay? Vi kommer dö jävligt mycket tidigare än så. Så det är nog därför, antar jag. Vi kör lite här, sådär. Sådär. Vi kan lika gärna plantera ut allt, fuck it. Låt det växa. Så snabbt som möjligt. Hela kaninerna är lite smått oroliga där. Bara, han kommer fånga oss. Han tog redan Kalle, okej? Okay? Kalle, är hans mage just nu? De är lite smårädda sådär. Okej, vi har... Där borta har vi kaninfällorna. Vi springer hit borta. Typ halva dagen har redan gått och nu är det dags att leta efter mat. Men, så är det. Ta den här fröet också. Oh shit, det här måste vi garanterat sätta fälla. Jäklar! Och vi kan inte... Oh shit, vi kan inte göra fälla. Vi måste samla ihop lite mer. Oh, vi har fångat något. Hahaha! Yes, vi har tagit Theodor. Tid är min. Vilket kan misstolkas, men inte på det sättet. Okej. Okay. Glöm det jag sa. Fuck it. Behöver mer. Så vi kan. För här. Alltså, ni ser. Kolla hur mycket harar det är. Jag tror vi valde ett perfekt ställe för läger här borta, alltså. Shit. Vi kommer oändligt med mat. Så grymt. Vi kommer överleva hur länge som helst. Nice. Så fort jag samlar mer hö ska jag göra mer fäller bara. Och då är allting klockrent. Och vi behöver den här stenen sen också. Vi behöver den här stenen också. Och vi har stenställe precis också. Det här stället äger ju. Det här stället är skitbra. Åh, vad grymt. Åh, allting känns så jäkla bra just nu. Grymt, grymt, grymt. Okej, vi hugger den här bara till att börja med. Eller hackar. Jag säger alltid hugger och hackar. Jag ändrar på det hela tiden. Det fucking hackar om det är sten, okej? Okay? Bra jobbat, Utter. Okej, okay, så. Grymt, all sten. Vi borde springa tillbaka till lägret med innan någonting går åt skogen. Okej. Okay. Se om man kan göra någon fälla på vägen. Jag har bara 3 dock, så det borde jag inte kunna göra. Nej, jag behöver 6, eller? Ja, det behöver jag. Okej, okay, vi har gott om pinnar i alla fall, så det är bra. Det är alltid det man har gott om. Det är höet som drar åt om man ska göra både väggar och fällor hela tiden. Så det är en nackdel. Ska vi se så att lägret är, ja, det är där borta, okej. Okay. Vi behöver följa den här stigen. Det är bara komma ihåg det. Typ följa den här. Så borde vi hitta lägret. Japp, det gör vi. Fan, det är as. Det är ännu bättre. Det går ju så jäkla bra. Grymt. Brinner den här fortfarande, eller? Nej, den har slocknat. Okej. Okay. Okidoki. Det är lugnt, vi äter lite fuels. Sen kan vi nog lika gärna göra mer. Backpack kan vi göra, det borde vi göra faktiskt.
Vi gör en ryggsäck. Så där, nu kan vi ha mycket mer grejer, det är asnice. Sen tror jag, vi kan inte göra mer höbala bara för den här, fuck. Jaja. Vi får samla mer, vi får samla ut oss fasiken alltså, det är verkligen. Här kan vi inte lika gärna ta. Nice, vi har ju lite dagsljus kvar så vi kan lika gärna ta lite grann. Så där. Ja just det, vi har en hare vi kan göra i ordning också, det är bra. Han är helt glömt bort, vi kan laga den sen. Vilket vi behöver med, vi har 126 i mat. Så det börjar bli lite smått dåligt med det här, va? Kan vi göra en... vi går till andra kaninstället senare dag istället. Mycket bättre än det här. Kan vi göra ordning den här. Vi gör ordning Tedor. Hej då Tedor. Och ner i min mage Tedor. Ja då, haha. Nice. Kan vi kunna kucka seeds med? Ut. Har vi något trä i närheten? Har vi någon yxa ens? Ja, det har vi.